är en berättelse om en pojke som skulle glatta sin far på fars land. Men det gick inte som pappan hade tänkt sig. Så här gick det till. Pappa! Idag är det första och jag har fika till dig. Vi tar det i köket. Okej. Det började som vilken fars dag som helst. Kom då. Jag kommer. Ta fram glas också. Varför då? Ja, för att du måste det. Smirnoff. Det är grejer det. Sådär ja. Men pappa då? Sluta nu. Sonen fick lätt i kubben alkohol. Sådär ja. Och så ett glas till. Perfekt. Varsågod. Och efter 7 timmar drickande. Fan. Ska du äta den nu då? Vet ni vad? Jag ska börja. Jag ska smyrna först. Jag kan inte... Du häller i glaset så äter du lussebullen. Okej? Jag fan mer. Fan. Så det blir... Smirnoff. Ja. Oj, Du har det i glaset nu. du missade det. Det var inte jag. Jag tillbringar en skål. Skål. Skål min... Ja. Fan min. Här är lussebullen. Jag ska äta lussebullen. Han skulle äta lussebullen. En lussebullen. Han åt lussebullen. That's a lussebullen. Ja. Snipp, snapp, snut, så var denna saga slut.